Du lyssnar på ett färskt avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om vad vi behöver tänka på om vi lyfter luren som en genväg. Men först, vecka 17 den 25-29 april så arrangerar vi i Talarförmedlingen Talarnas, som jag är medgrundare till, föreläsningsveckan fem i rad igen. Då ställer vi sex av våra mest aktuella talare längst fram varje morgon klockan 8.30 för att de ska kunna ge sina bästa tips kring hur vi alla kan bli bättre på att hantera förändring, kris och oro och hur man på ett tryggt och handfast sätt kan leda sig själv och andra. Du kommer att få möta Jana Söderberg, Charles Ad Kiavash, Anja Persson, Kristina Hagström Iliewska, Frida Boisen och jag, David Stjernholm. Föreläsningarna är kostnadsfria och sänds digitalt till där du är. Anmäl dig idag på talarnas.se, talarnas .se, så ses vi. Chattar och andra digitala kommunikationssätt i är all ära, men ibland är det enklast att bara lyfta luren och ta det på telefon. Du och någon du arbetar med börjar diskutera något i den kanal ni och de andra ni arbetar med huvudsakligen använder. Men efter ett tag blir det så snårigt och du märker att det börjar bli svårt att förklara. Du ringer upp istället så får ni prata med varandra direkt. Och det visar sig vara rätt beslut, för på några minuter så har ni rätt ut det hela, Kommer till klarhet, ni har bestämt hur ni går vidare och saken är biff. Ni lägger på och återgår till ett idoga arbete precis som vanligt. Men, på ett möte några dagar senare så blir det uppenbart att er slutsats gått alla andra kollegor förbi, för de är inte alls med på noterna. Och det tror jag det, de är ju inte med i ert telefonsamtal. Har ni en ordinarie kanal där allt händer och som uttalat eller inte fungerar som en slags dokumentation av vad ni gör? Dokumentera också väsentligheter som avhandlas i andra forum, till exempel telefonsamtal, fysiska möten utan protokoll och informella vid kaffe samtal i den här ordinarie kanalen. Min gode vän Tom Airaxinen, som gjorde mig uppmärksam på det här fenomenet, han berättade att han efter sådana där lyfta-luren-samtal brukar skriva en kort sammanfattning i den ordinarie kanalen i stil med, ”För er som inte var med i vårt samtal, det här kom vi fram till.” Är det inte en chattkanal som utgör dokumentationsbasen så kanske ni har något annat dokument i arbetsgruppen där allt viktigt noteras, som en slags loggbok. gör så här. Känner du igen situationen som jag har beskrivit här? Kanske har du också råkat ut för att något sånt ställt till det för er? Fundera då på vad som skulle vara det bästa stället att notera det viktiga ur ett avgörande samtal i just ert samarbetsforum. I nästa lämpliga möte föreslår du för dem du arbetar med att ni mer än tidigare dokumenterar det väsentliga där, så att vem som helst av er lätt kan kolla upp vad som sagts och vad som gäller när det finns ett behov för det. För om ni dokumenterar muntliga överenskommelser och utkomster av samtal där all redan digital kommunikation dokumenteras så kommer alla medverkande lättare hänga med i vad som gäller och vad som hänt. Det blir färre missförstånd än annars, vilket sparar er såväl tid som pengar, för att inte säga irritation. Har ni löst det här problemet på ett helt annat sätt? Skriv då till mig på david.stiernholm.com och berätta. Som du förstår så samlar jag på tips om de här och jag vill såklart också ha ditt. Tack för idag och på återhörande första måndagen efter påsk, det vill säga den 25 april.